Här är Lotta Rammels frack ifrån Faust 2. Den är helt i skinn. Och ja, vi har sytt den efter hennes personliga mått. Och haft ett par avprovningar och, så att den ska passa perfekt. Bodyn har hon ju också haft. Här hade hon 2 stycken för att kunna byta. Och ja, sen är den patinerad därefter när den var färdig. Så att man ska framhäva skärningar och så att hon ska se extra gammal ut. Vad innebär patinering? Patinering, då är det liksom påmålat med färg här. Och i sömmarna. Man förstärker plaggets konturer och... ja, man kan få det att se äldre ut än vad det är. Har den några speciella egenskaper, så att säga? Den är ofodrad. Nästintill i alla fall, för att den var så, det är så varmt annars. Så då har vi försökt att få den lite luftigare. Den är mjuk eftersom det bara är skinn. Pulsen. Svans finns också i skumgummi. Färgat skumgummi. Hur är den tillverkad, svansen? Ur ett helt skumgummistycke, kan man tänka. Och sen är det utritat var man vill ha den. Och sen så är det utskuret därifrån. Och om vi kollar längst upp, så har vi här? Det är hettan med skumgummiöron och horn på. Och det är ett samarbete mellan flera olika avdelningar. Så det är en blandning mellan mask och ja, kostym här. Och rekvisitan kan vi säga. Man gör också lite attribut ibland.